sama kuntoutunut. Gammal? Nej, hon är bara ett år gammal. De är alla 2 år. Ja, precis. Så det ska han kunna. Han får inte ens fråga det även om han inte bor i helväst. Nej. Det har ingen man aldrig kunnat fråga. Camilla kom in och sätter sig här och så kan hon gå och pissa och ta en paus. Ja, men varför fick hon ingen paus förra gången? Kanske någon annan, bättre än någon annan tar den. Ja. Kan någon annan, kan du den? Nej, han som står i mitt ring här. Ja, den kan. Ja. Du går in, jag kan 70%. Ja, men du går ändå in bättre än större. Ja. Jag tänkte att jag ser att Camilla har alltid ska bygga reda på. Får hon ingen paus? Dummaren hinner inte med. Ta det lugnt.